Nästa. Är det någon av följande tre funktioner som visar en tillväxt? Rita graferna med grafritare och undersök. Men innan vi gör det, innan vi gör det så, vi ska titta först. I är lika med a upphöjt till x, med c också där. Men a som vi är intresserade av, det ska vara större än 1. Så att det ska vara växande. Så i a, det vet vi redan att det är a. B, det ska vi titta. Vi ska titta på 2 upphöjt till negativ x. Det betyder att den här blir 1 genom 2 upphöjt till x. Och den här blir jätteliten. Okej? Det blir mindre och mindre. Okej? Därför till exempel nu då, det här är b. Till exempel har jag 1 genom 2 upphöjt till 2. Då har jag redan en fjärdedel. Det blir mindre och mindre. En genom 2 upphöjt till 3 så har jag en åttondel. Okej? Men c då? Vad händer med c? Då har vi 0,2 upphöjt till negativ x. Så har vi 1 genom 0,2 upphöjt till x. Då vet vi redan att 0,2 är ju 2 tiondelar eller en femtedel. Så har jag 1 genom en femtedel upphöjt till x. Så har jag 1 genom 1 upphöjt till x genom 5 upphöjt till x. Då har jag 1 multiplicerat med 5 upphöjt till x, alltså byter vi platsen på dem genom 1. Det är egentligen 5, ja, 1 upphöjt till x är 1 fortfarande. Så den där. Så det är bara c som är växande. Ska vi titta på, vi ska förbereda min graf. Nu har jag förberett nu då. Här är min graf. Den där blåa som jag visar nu, det är ju a. Och den orangea som jag visar nu, som är 0 multiplicerat med 2 upphöjt till negativ x. Och den tredje är ju den här. 0,2 upphöjt till negativ x. Det är mycket växande till exempel, som ni ser där. Så jag har ju sagt innan att det bara är c som är växande, som ni ser här på graferna.